Under onsdagskvällen var det invigningsceremoni av drill-EM i Helsingborgs arena. Det är första gången som Sverige håller i mästerskapet och under öppningsceremonin så fick de 14 europeiska länder som ska tävla i veckan visa upp sig. I svenska landslaget finns bland andra Beatrice Eidemyr och Matilda Weidenmark från Bjuv och Helsingborg.